Lotta Engbergs glädje, lämnar landet för nya jobbet, fantastiskt. Lotta Engberg, 60, åker iväg, lämnar landet för nya jobbet, mitt i bingolottosäsongen. Lotta Engberg är en av TV4:s mest rutinerade programledare med över 30 år på kanalen. I år firar Lotta på Liseberg 20 år och programmet har tv-sänts i 15 år. Engberg har varit med hela vägen. Även i Bingolotto har hon blivit en självklarhet. När hon tågade in som den första kvinnliga programledaren 2008 gjorde hon ett bra intryck, för hon är kvar. Det här året syns hon varannan vecka i rutan. Daniel Norberg rycker in under resten av söndagssändningarna. Vi har alltid gjort så när vi är två programledare. Vi kör igenom den här hösten var för sig, sen kör vi uppesittarkväll och nyårsändningen tillsammans, säger Lotta Engberg. Lotta Engbergs glädje, reser iväg med Bettan, jättekul. Nu berättar TV4-profilen om det nya gigget som tar henne utanför landet. Lotta Engberg åker ut på en julturné som kommer ha ett stopp i Oslo 23 november. Det är något som hon ser mycket fram emot, framförallt eftersom turnén genomförs med bästa vännen Elisabeth Bettan Andreasen. Jag tror det är 25 gig, vi åker runt i både Sverige och Norge och ska spela i både konserthus och kyrkor. Framförallt ska det bli fantastiskt att jobba med Bettan, säger hon till Svensk Damtidning. De två har känt varandra i många år nu och hjälps åt i nödsituationer. Bettan fick till exempel ta över när Engberg hade dubbelbokat sig inför Körslagets livesändning 2011. Det fanns bara en jag kunde ringa. Min bästa kamrat, Bettan, hon är lika positiv som jag, berättar Lotta dock.